20, 34, vad menas med en kurvans medellutning i ett intervall? Då pratar man om sekant. Eller mellan två punkter pratar man om sekant. Undrar vad säger jag? Sekantens lutning pratar man om. I B, vad menas med en kurvas lutning i en punkt? Så pratar man om tangentens lutning i en och samma punkt. Så ni måste kunna förstå den här. Så om jag har en kurva, det spelar ingen roll. Så jag har där. Om jag har två punkter, den och den punkt. Alltså intervall alltså. Då pratar jag om sekanten. Men om jag pratar bara om den där punkten, så pratar jag om tangenten. Det är den som de vill att ni ska förstå i den här frågan.